Ikväll möter Malmö Redhawks Almtuna från Uppsala i playoffspelets andra runda. Patrik Hörsli och Robin Nilsson Alvarez är båda skadade och fick tillbringa eftermiddagen med att kränga biljetter på Gustav Adolfs torg. Hur går det ikväll då? Vi vinner, tror jag. Hur mycket? Ja, det vet jag inte än. Det får vi se, men vi vinner i alla fall. Vad tror du? Jag tror Mackan håller bra tätt bak, så jag gissar nog för 4-1 faktiskt. Och vem gör målen? Vi säger Stalle gör 4. Ja, för ni kan ju inte hjälpa till. Ni är ju invalider idag. Vad har hänt? Jag har också en knäskada som Patrik här, men min kom lite tidigare. Min kom redan Leksand borta. Det var väl i slutet av januari kanske. Då fick jag också en knäskada. Sen gick jag på träning lite för tidigt en vecka senare och då smalde till ordentligt. Så nu är jag borta resten av säsongen. Hur frustrerande är det att inte kunna hjälpa till? Ja, det är riktigt frustrerande. Speciellt för mig som var med hela säsongen och sen första slutspelsmatchen till det ser ut för mig. Så det är, Robin har väl vant sig lite längre, men det är rätt tufft faktiskt.